Nordväst 8-10 sekundmeter. Hej mamma. Du har alltid sagt att ingenting behöver vara som det ser ut. Och att man inte ska låta andra bestämma vad man ska tycka och tänka. Men ibland kan man göra fel. Ändå är det så många som låter andra tänka åt dem. Vi får turas om. 4 timmar var. Jag börjar. Krasse, Gib. Och så börjar vi om sen. Vad är det? Ska vi vara ensamma? Ja, men vi är bara 3. Jaha, här är det kön såklart. Nu är det mig ni har att tacka för att vi har blivit av med Fyringens egen byfåne. Så jag ska in först. Han är så paranoid så han har tagit med sig nyckeln. Nej men lilla vän, du om någon borde vara tacksam för att vi ska bevisa att det är Nikolauda som är havsfrun. Så flytta på dig nu. Flytta på dig. Är det ingen annan än jag som är intresserad av vad som finns här inne? Okej, på 3. 1, 2... Fan, okej, då försöker vi någonting annat. Här. Nej, men lilla Monica, vad gör du? Va? Det där är faktiskt inbrott. Ja, ja. Om vi nu nödvändigtvis ska prata om vad som är lagligt eller inte. Ja, du har inte precis värnat om Nikolauda förut. Va? Då går vi. Lilla gumman. Hur gick det? Det gick bra. Ja, vi ses sen då. Nej, men i alla fall. Jag är inte här ensam. Monica kanske är kort, men hon är läskig alltså. Ja, men jag och Ib kan sitta då, så kan du gå. Nej, är det säkert? Ja, vi fattar ju att du vill till Emelie. Ja, men vi ses. Kan du smörja mig på ryggen? Kan inte du göra det själv? Jag når inte. Vill du att det ska vara slut? Nej. Det verkar så. Men så är det inte. Det är bara det att... Ja, jag... Ja, du undrar vad Sara gör? Ja, men... Alltså, om du hellre vill vara med henne så var det. Nej, jag stannar. Du vill ju inte det. Jo, jag stannar. Men du, tänk om Nikolauda är borta i typ 15 år till. Eller att han inte kommer tillbaka förrän om typ 2052.
Hur länge har vi suttit egentligen? Kanske 20 minuter. Jag är hungrig. Det är ju faktiskt låst. Vad bra, det är precis färdigt. Så du struntar i Niki Lauda? Det är bara Monica som vill in där i alla fall. Så, ska vi ta Rhode Island eller vinaigrette? Vi tar Rhode Island, det blir krämigare. Så blir det blåbärspaj till efterrätt. Nej, men Anna. Du var ju överens om att du skulle sluta göda mig. Mm. Varsågoda nu. Så. Titta, det är ju som en dröm. Mm. Hej, skrutt. Känns det med Anna? Är det bättre efter att ni pratar? Lite. Ja, bra. Hon är i alla fall väldigt glad. Bra. Du, vad tycker du om att hon ska flytta in här? Har hon inte redan gjort det? Nej, jag menar på riktigt. I höst. Jag vet vad du tänker. Jag förstår det. Det är aldrig kul att ens pappa träffar en ny tjej, men nu är det så. Och det, Anna och jag, vi... Ibland har jag gömt mig bakom att vara snäll. Men det finns inget snällt i att låta ett barn ta en massa svåra beslut. Du får lita på mig. Du. Hjärtat. Så gott. Ja, nu vet vi ju vem det är i alla fall. Jag menar, hon använder ju till och med samma sten.
men allvarligt. Sara. Men herregud. Vad gör du? Ja, det ska jag tala om för dig. Jag ska in och hämta bevis för något som alla redan vet. Och sen ser vi om honom för gott. Då kan jag köpa stället, göra om det till surdegsbageri eller yogaretreat. Eller någonting annat som folk med mycket pengar skulle gilla. Vad har ni gjort? Inget. Det var så när vi kom. Ja, säkert. Ja, för mig får ni gärna bränna ner hela skiten. Vad är det här nu då? Ja. Ni skulle inte kunna tänka er att ha sönder dörren också? Nej, såklart inte. Nej, det kan inte vara någon i alla fall. Ja. Ja. Du, kan du vänta lite? Hallå? Gaston? Nej, det var inte. Ja, mamma, jag har flytväst. Kan jag få prata med Magnus nu? Hej. Ja, men det är ju det för den där ungens skull, Sara. Ja, det är klart att det vore. Men jag behöver hennes pappa ett tag till. Du, vänta här. Jag tror att jag hittat en låda här som jag inte har kollat. Nej! Jag får ringa dig sen. Svarar han? Ja, hallå? Hej. Hej, vem är det jag pratar med? Hej, Marianne Hage. Mitt namn är Ibrahim Bergman. Och jag ringer från www marknadsundersökningar. Ja. Har du tid att svara på några snabba frågor? Mm. Ja, du skulle efter... möta mig bort. Ja, men då undrar vi. Finns det någon i ditt hushåll som är mellan 30 och 40 år och kvinna? Jaha. Din dotter? Ja, men då skickar vi en ersättning till Markvardsgat. Inte det. Kan du ge mig din riktiga adress då? Ja, vänta lite bara. Ja. Vad säger du då? Örgryte. Stomgatan. Så är det. Ja. Men då tackar vi så mycket för din medverkan. Ha det bra. Du är helt otrolig. Tack, jag vet. Marians dotter heter Tove. Jaha, hon heter Tove. Intressant. Då kanske ni kan sluta leka Wallander. Säg inte vid statyn. Men alltså... vi skulle... Alltså... Skitsamma, ska vi gå? Ja, men då vet vi. Ja. Anna, hon heter ju Tovenhage efternamn. Anna Tovehage. Men är det så himla smart verkligen? Säkert inte. Men jag kanske hittar någonting så att pappa fattar vem hon är. Ta en latte på avenyn om du hinner. Jag fryser. Kommer du?
Nämen, välkommen hem. Och tjejerna har du med dig också? Men jag är inte hans tjej. Nej, det är förstås. Kristoff gillar inte tjejer. Kom. Nej, inte så bråttom. Vi har inte sett på länge. Vi har massor att snacka om. Hur har du det? Bra. Bra. Har du fått doppa något i sommar då? Va? Nej, du fattar ju inte det. Men om jag säger så här istället då. Har du pengar? Ja. Schysst, för jag skulle behöva 300. Fråga någon annan. Nu är det visst jag som är lite dum. Nej, Jens, du är inte lite dum. Du, 300 nu eller 3000 när vi börjar skolan. Hej då. Oh, vad har vi gjort? Sara, vad har jag gjort? Okej, spring! Här borta. Här är det. Men vad ska vi säga då? Karin, jag samlar in namnunderskrifter mot motorvägen som ska byggas här utanför. Vadå här? Varför vet inte jag om det? Ja, det är konstigt. Ja. Tänker du ta det? Är hon döv eller? Kom in. Så. 3 sekunder bara. Magnus? Hej. Vem sitter och jobbar? Krasse. Ja. Nej, men allt är bra. Vad var ska vi skriva på någonstans? Ja, fast vi har börjat med nytt och säkrare system. Vi samlar ihop namnen så kan du gå in på nätet och godkänna om du vill vara med i vår protestlista. Ja, det låter bra. Okej. Och du heter? Magnus Bertman. Hage. Och är det någon annan som bor här så kanske vi skriver på? Ja, säkert. Min fru och hennes mamma. Vad heter de? Min fru heter Tove Hage och hennes mamma heter Marianne.
Marianne Hage. Din fru. Jag är snart klar. Vem är det? Några unga bara som samlar in namn mot den här motorvägen. Visste du förresten att de ska bygga en motorväg här? Ja, nej, det är några unga bara. Vilken motorväg? Vilka är ni? Va? Nej, några ungar. Vad? Vad heter ni som? Vi ska nog gå. Kom, Sara. Du, Sara? Det är Sara. Det här är ditt problem, Tove. Därför att jag sa att det här var en dålig grej redan från början. Varför sitter du här egentligen? Inte. Ah! Jag vet ju varför jag sitter här, men varför gör du det? De är ju stora som undulater. Du struntar väl i vad Sara och Kasse tycker, eller? Ah! Du är kär i Sara. Det är klart jag... Nu bits de också! Spring! Spring ner till vattnet! Oj! Vad är det? Är de borta nu? Kolla. Berätta väl för din pappa. Tack för att du följde med. Det är okej. Nej, alltså jag menar det. Tack. Lova att du berättar då. Ja, jag ska. Lova. Jag lovar på fyringen Vendela och Svaleskärs mörka skugga. Nej, inte en chans. Det går bra. Men jag kan följa mig in. Tror du att du är värsta stålmannen nu bara för att du sa nej till den där idioten i din klass? Stålmannen är en tönt om man jämför med det. Alltså, du fattar inte vad jag har gjort. Fattar du det? Ja, jag fattar. Men jag behöver nog ingen hjälp i alla fall. Ja, men du berättar väl för honom. Men sluta nu. Ja, hej då. Hej då. Var har du varit? Pappa, jag kan förklara. Jag har ringt 20 gånger. Minst. Förlåt. Är du arg? Åh, lilla älskade Sara. Det har hänt en grej medan du var borta. En grej som... Jag tror det är bäst att följa med. Kom. Thank you.
Är nyckelladan tillbaks? Nej. Jag väntar här då. Kom nu, gumman. Kan du inte bara säga vad det är? Vendela. Svara själv. Hon har nog legat där sen mamma försvann. Vad betyder det? Pappa, vad... Jag vet inte. För jag vet inte vad det betyder. Förstår inte.